God förmiddag, klockan är typ 10:45 och jag har hunnit äta frukost, tagit en promenad och bäddat sängen och sminkat mig. Jag har inte supermycket som ska göras idag. Det enda jag måste verkligen göra är att spela in och redigera och planera Glossybox. Eller jag har en Glossybox unboxing, den ska upp imorgon så att det måste jag fixa. Sen så ska jag fixa det vanliga blogginlägg, sen vill jag köra lite Duolingo och sådär. Och sen så, jag måste nog tvätta mina sminkborstar också. För att när jag gjorde den här Jackie Wires vs. May med Harley Quinn så var det några borstar som jag använde liksom svart på. Och jag kunde använda det för att göra, alltså min vanliga bronserborste för att fixa med bronsen, men den måste tvättas och det är några andra som måste tvättas också. Så att jag ska passa på att göra det idag eftersom att nästa vecka på onsdag så börjar jag skolan och då kommer jag inte riktigt ha tid med att fixa allt sånt där. Jag hoppas att jag kommer ha tid att liksom fixa med YouTube precis som vanligt. Jag tror att jag har hittat så här ett schema som kan funka. Alltså ett så här veckoschema att så här de dagarna eller liksom de tiderna kan fixa med det. Och det liksom så att allting ska gå ihop för att jag vill väldigt gärna att det ska funka. Och sådär. Men ja, jag ska fixa med Glossybox-videon. Och sen så får jag fixa med andra. Men jag tror nog att jag kommer fixa med de andra. Alltså jag tror Glossybox-videon kommer jag fixa före lunch. Det andra tror jag kommer fixa efter lunch. För klockan är ändå 10:45 och jag ska äta 12. Så att jag hinner nog inte fixa så mycket innan lunch. Men jag har ändå fått en hel del gjort. Och jag börjar fått väldigt mycket energi. Alltså jag känner det att för jag har ju slutat styrketräna helt nu. Jag kommer styrketräna lite senare. Men just nu så håller jag på att gå ner lite i muskelmassa och sådär. Så att då har jag slutat med proteintillskott och styrketränat. Och så gör jag bara kondition och inga proteintillskott helt enkelt.
Och i början så var jag väldigt, alltså jag hade väldigt ont i huvudet, var väldigt trött och sådär. Men jag tänkte att jag väntar åtminstone en vecka innan jag gör någonting. För är det så att jag mår jättedåligt jättelänge, alltså då är det såklart att jag kommer ändra om någonting liksom. Och så. Men jag känner att nu efter ungefär en vecka så mår jag jättebra. Alltså jag har aldrig haft så här mycket energi, jag har aldrig mått så här bra och jag känner verkligen att jag är i toppform. Så att det här var verkligen rätt beslut för mig. Och så där. Alltså jag säger, som sagt, jag vill inte att någon ska ta det fel. Alltså det är så här, you do you, liksom. Och det här funkade för mig. Jag känner att jag mår mycket bättre av det här. Hade jag känt att jag inte mådde bättre av det här, hade jag gått tillbaka till det vanliga. Och du är kanske en person som behöver styrketräna och äta mycket protein. Alltså det är så här, det är olika för alla. Och ja, som sagt, jag vill inte att ni ska ta det här på fel sätt helt enkelt. Men det här funkar i alla fall jättebra för mig. Mina tabletter så här, från The Hairlust, inte sponsrat. Mitt hår börjar bli jättefint. Alltså så här, jättefin kvalitet. Jag börjar trivas mer i mitt lockiga hår. Jag kommer troligtvis plattare och sådär som vanligt när jag börjar skolan sen för att jag trivs bättre med det. Men ja, det börjar ta sig och det börjar bli ganska fint. Men nu måste jag fixa mig glossybox. Nu så är det lunch och jag äter typ tunnare eller så här smalare typ tagliatelle med en korv och lite sallad och så lite vatten. Och sådär. Gör du det? Vi gick som katter och fet gröt i princip. Det känns lite luddigt. Nu så har jag precis redigerat och schemalagt klart Glossybox-videon. Så att jag tänkte att nu så ska jag fixa med dessa sminkborstar och gå och tvätta dem. Och sen så som sagt, då får jag bara köra liksom Duolingo och typ blogga. Alltså jag har verkligen ingenting att göra typ. Hörrni, jag har typ precis läst skoltiderna tills jag börjar gymnasiet. Och när jag i slutet på nian så fick jag anpassad skolgång, vilket var alltså fantastiskt. Men det gick, alltså det enda anledningen typ att det alltså verkligen gick, det var ju för att det var slutet på terminen. Och så där, så jag kunde sluta med massa ämnen och hade inte så mycket uppgifter i de ämnen jag hade. Och så där, och de... Nu blir det här jätteluddigt känner jag. Men ja, jag ska försöka förklara så gott jag kan. Och de tider som jag då gick, alltså så här, skulle gå, som inte funkade. Det var från 29 till 3. Och sen då åka buss då hem, och då var jag hemma ungefär typ 4:15. Det var 3 dagar i veckan och sen så 2 dagar slutade jag 10:50, började samma tid, slutade 10:50 och var hemma runt 3. Och som sagt, det var alldeles för mycket för mig, så sen så gick jag bara 2 dagar och så gick jag till 10:50 bara. Och nu så när jag ser att jag ska börja gymnasiet och kollar på tiden och där, så ska jag börja 08:55 och slutar 16:00. Och då kommer inte jag, och det är måndag till torsdag, så det är 4 dagar. Och då kommer inte jag vara hemma med bussen förrän 17:00. Och sen så på fredagar så slutar jag typ 20:20. Och då går bussen 10:50, så nästa buss går 10:03. Så då kommer jag inte vara hemma förrän när klockan är typ 16:45. Och jag vet inte heller hur så anpassad skolgång om det. Fast jag kan ju bli, när det är gymnasiet så tror jag att jag kan bli sjukskriven. Men hur alltså jag vet inte ens hur det kommer funka med de andra ämnena. Och så om jag kan hoppa över vissa ämnen. Eller liksom... Ja, som sagt, jag vet inte hur det funkar på gymnasiet. Och det, alltså jag blir så stressad. Alltså jag blir jättestressad. Alltså det är verkligen... Alltså om det är inte löst... Alltså jag är så nervös inför gymnasiet. Alltså högstadiet var ett rent helvete för mig. Och jag är så rädd att det ska bli samma sak i gymnasiet. Alltså jag vill verkligen inte det. Alltså det är så här... Alltså då kommer jag på riktigt antingen börja bli hemskolad och sluta studierna så. Eller så hoppar jag av och så börjar jag jobba i typ någon butik eller något istället. Det är liksom... Jag kommer inte... Alltså blir samma som högstadiet, och kommer inte jag gå klart gymnasiet. Så, alltså antingen avslutar jag hemma eller så går jag inte klart. Så är det bara. Och alltså så här, jag blir så stressad. Alltså det står nästan ingenting om gymnasiet heller. Det står typ
tiden när vi börjar och sen står det typ när vi har lunch. Men det står liksom inte vart vi ska vara, vad vi har för lärare eller någonting. Utan det är så här, det märker man när man kommer dit. Och jag med mitt kontrollbehov, alltså jag måste ju veta typ allting. Och nu vet jag liksom vilken tid jag ska dit och vilken byggnad jag ska vara i typ. Jag vet liksom inte vilken lärare jag har, jag vet inte vilket klassrum jag ska vara i, jag vet inte hur många elever vi är, jag vet inte vad eleverna heter, jag vet ingenting. Så att, jag har nu stress. Nu så är det middag och alltså, jag känner att jag verkligen inte har filmat så pass mycket idag som jag hade tänkt att jag skulle göra. Tanken var att jag skulle filma ganska mycket, men det blev inte så. Jag känner nu på eftermiddagen så började min så här PMDS kicka in. För jag antar att det typ är confirmed att jag har PMDS, för jag har fått medicin för det. Men jag har inte hunnit börja ta min medicin än. Det är sen lägsta dosen av en speciell sort antidepressiva som man ska ta på kvällen. För att man kan bli väldigt trött av den, så ska man ta den på kvällen. Så ska det typ verka under dagen efter. Något sånt. Så att jag ska ta den sen ikväll, så hoppas jag då att det blir bättre tills imorgon. Men jag tänkte visa upp min middag som jag alltid gör. Och det är sallad och så... Alltså vi brukar göra så här förut innan jag blev vegetarian. Så här kyckling, currysås och ris. Så det är samma sak fast med tofu istället för kyckling. Och så lite vatten. As usual. Men det kanske är den skogen? Eller? Där är han ju! Jag skojar. Nu så ska jag och mamma läsa Fatta eld, vilket är den andra boken i Hunger Games-serien. Vi har precis läst klart, eller det är jag som läser, mamma lyssnar och sen så klagar vi på att inte filmerna har gjort ett bättre jobb. Typ så går det till. Och jag har precis då läst klart liksom Hungerspelen del 1 då, så nu är vi på Fatta eld del 2. Och alltså jag tycker att alltså de hade kunnat gjort det så mycket bättre. Alltså det är så här, vissa saker, jag tänker inte berätta ifall att ni vill så här läsa böckerna, men alltså vissa saker blir man bara så här, varför? Varför ändra ett så bra koncept? Och jag vet att jag gjorde ett blogginlägg om det, men jag vet inte om jag har sagt det på kanalen. Men jag har fått låna de här böckerna utav min kompis mamma. Och hon sa att hon, för vi kom in på spåret och frågade om jag, på Hunger Games, hon frågade om jag hade läst böckerna, för jag sa att jag skulle se filmerna. Och jag sa att jag inte hade hunnit läsa böckerna. I alla fall. Då sa hon att filmerna inte alls gjorde böckerna rättvisa, så att hon hade somnat på biografen. Jag fattade för att jag var på första filmen. Och ju mer jag läste, ju mer förstår både jag och min mamma hur hon somnade. Det är så här, böckerna är så mycket bättre. Alltså jag kommer snart inte titta på film längre. Alltså jag börjar hata filmer och älska böcker. Tittar fortfarande på filmer. Men alltså jag gillar dem inte alls lika mycket längre. När jag vet liksom vad det kunde ha varit. Alltså jag håller på, jag har en romanserie som jag inte är klar med. Jag är klar med del 1, men bok 2 har jag problem med. Med så inspirationsmässigt. Men skulle det släppas, för planen är att försöka få det publicerat och sen filmatiseras, så skulle jag ha krav på att det skulle vara exakt som i boken. Till varenda replik. Alltså, allt ska vara exakt likadant. Men nu ska vi läsa. God förmiddag på er idag igen. Klockan är 11 och jag har precis gått ut och gått, så att jag har precis duschat och sådär. Och alltså idag är en, alltså så här, jag vaknade inte på bästa humöret idag kan jag säga. Alltså jag har ju så, jag tog ju min antidepressiva
För jag har ju som jag har en viss typ av antidepressiva som man får utskriven när man har PMDS. Och jag tog den för första gången igår kväll för att man skulle ta den så här kvällen innan som man brukar må dåligt, som jag sa igår. Och jag tog den igår, men jag har inte märkt av någon skillnad och så än hur det brukar vara, utan det är, alltså det är typ precis likadant, bara det att nu är jag lite tröttare. Och alltså alla tabletter som jag har ju melatonin för sömnen, det är ju kroppens egna sömnhormon. Sen har jag Terralen, vilket är en ångestdämpande. Och sen så är den här, jag vet inte vad den heter, men det är då en antidepressiv. Och alla tre har så här trötthet som en biverkning. Och då så, ja som sagt, eftersom att alla tre har trötthet som biverkning, så nu är jag ganska så, alltså jag känner bara att jag är trött. Det är liksom inte så att jag känner liksom mig gladare eller att liksom, uff, nu mår vi bra igen, utan jag känner ju att det är precis likadant liksom. Och alltså det är så här, jag vet inte riktigt vad jag ska göra åt saken. Det är så här, jag har ju tagit en promenad, för det säger även min så här psykolog, att så här promenader är bra när man mår dåligt liksom, att så här komma ut i friska luften och så här vara ute i naturen och så där, att det är liksom, ja, det är bra. Så att det har jag gjort, för det brukar kunna hjälpa ibland också, men jag tycker inte att det hjälpte så jättemycket idag. Sen så, alltså jag är ju också stressad inför skolan och så där, och det ligger ju liksom och skaver det också. Och sen så, alltså så här, i och med min PMDS så liksom förstärker ju den min anorexi. Så att det gör ju då så att när jag redan så de flesta dagar alltså mår dåligt över mitt utseende och liksom har svårt med det, så kommer ju under de här, liksom den här veckan, så blir det ju ännu värre. Och ofta så blir jag också, jag är en sån som blir väldigt så här svullen i kroppen. Så att när jag då blir svullen, så späder det på liksom de här hjärnspökena. Och liksom det matar ju dem liksom. Och så, alltså jag tappar ju helt så här matlusten. Och så, alltså jag äter ju ändå, men liksom jag har ingen riktig matlust. Liksom, så jag är fortfarande hungrig och så där, så att det är liksom som vanligt. Men det är just det här att jag har absolut ingen lust, liksom ingen matlust. Det är så här bara, och maten liksom knappt smakar någonting. Och sådär, så att det är inte bra. Och alltså så här, jag, som sagt, jag vet inte vad jag ska göra, för att jag vet en del när de får så här ångest eller liksom mår dåligt och sådär, de brukar så här kunna titta på typ serier eller liksom filmer, och det brukar, eller titta på YouTube och sådär, och det brukar liksom hjälpa. Men för mig är det så att jag kan liksom inte riktigt titta på någonting. För att om jag tittar på liksom YouTube eller filmer eller serier, då jämför jag mig med alla karaktärerna liksom. Och så där, och då kanske man tycker bara, ja men titta på något tecknat då liksom. Alltså typ, alltså så här, om man tittar på, nu ska jag komma på någon serie här. Ja men alltså typ Gumball, för er som vet vad Gumball är, jag kan lägga in en bild här. Gumballs fantastiska värld. Det är liksom, det är inte människor med liksom. Men det är liksom så här, det finns fortfarande typ, alltså så här, smala karaktärer, om man säger så. Alltså så här, och då blir det att jag jämför mig med dem. Alltså så här, jag skulle kunna titta på Zootropolis när det är bara djur, och det är liksom, jag jämför mig med dem ändå. Det är liksom, jag hittar sätt att jämföra mig med vad som helst och mår dåligt sen. Och sådär, så att liksom det är så svårt att så här veta vad man ska göra. Så att därför liksom, så här, så, alltså jag hoppades ju på att tabletten skulle göra så att jag åtminstone mådde bättre. Alltså så här, jag kanske fortfarande var nere, men inte på samma sätt. Men jag tycker inte att den har gjort någonting hittills. Men på, alltså så här, säkert så tar det ju tid så här, innan den börjar alltså verka liksom. Man måste använda den några gånger. Men det är ju fortfarande, alltså så här, det är så här, vad ska jag göra då liksom? Jag gör ju allt liksom som jag kan göra liksom. Så att ja, nu så är det lunch, och idag så äter jag lite spaghetti och väggfärssås och sallad. She says in these final moments that she wanted change. But what does that mean? Well, it's the only way that she could get peace. Had the machines known it was Smith all along. Alltså hörni, jag känner mig verkligen som ett tomt skal.
Alltså det är verkligen så här, alltså så här, jag är inte glad, jag är inte ledsen, jag är inte arg, utan jag, det känns bara som att jag bara existerar. Och så där, och liksom jag har suttit hela dagen, klockan är snart 6, och bara så här, kolla på YouTube och sådär för att liksom försöka, alltså så här, få någon form av energi liksom, eller så här, någon form av energi, men alltså så här, försöka skratta, må bättre liksom, bli så här, haha, gud vad roligt det där var. Men alltså så här, ingenting riktigt hjälper, utan jag bara, det är som att jag bara, alltså det är som att jag bara sitter och stirrar. Alltså det är som att, jag vet inte om ni har upplevt det, men alltså så här, man bara, alltså det är som att man ska läsa en text och man bara tittar. Du läser inte, du bara tittar på texten. Typ så, fast med videos. Det är liksom så här, jag tar typ inte in det jag ser, utan jag bara tittar liksom. Bara ser att saker händer på skärmen och sen så fattar jag inte riktigt vad som händer liksom, utan det är bara så här hela tiden. Och jag, alltså så här, det, alltså det brukar ju vara så, alltså en gång i månaden, alltså så här, jag är van, eller van är jag väl inte riktigt, men alltså så här, jag vet ju om att det händer och att det kommer, alltså att det sker en gång i månaden, och jag, det har hänt flera gånger, men det är liksom, det ändrar inte på känslan liksom. Det är helt, alltså man blir helt tom. Det är liksom som att någon tar ens själ och bara hej då. Och så liksom behåller den själen i några dagar och sen bara tillbaka. Och så mår man jättebra. Alltså det är verkligen som en av och på-knapp. Det är liksom ena sekunden mår du bra, nästa sekund mår du dåligt. Och då mår du dåligt ett tag och sen bara mår du bra igen. Så att det är väldigt så här, väldigt speciellt. Men som sagt, alltså så här, det känns bara verkligen, allting känns bara så här hopplöst. Och jag vet inte riktigt hur man ska förklara. Utan, alltså att det snart börjar i skolan, det hjälper ju inte direkt heller. För att samtidigt som jag försöker att så här peppa mig själv och vara liksom så här, ja men nu är det gymnasiet, så här, det är en ny byggnad, nya lärare, nya klasskamrater. Du har liksom, alltså så här, du är förberedd också. Du har liksom, du har vilat upp dig under sommaren. Du har köpt en Chanel. Det är liksom, nu är det your time to shine, liksom. Uff. Så, alltså så här, jag är ändå så här livrädd för att det ska bli likadant som i högstadiet. Och, alltså jag vågar inte ens hoppas på att det här kommer att gå bra. Alltså jag har verkligen så här, alltså snart kommer jag, alltså jag kommer säkert få panik i sömnen och skriva ett CV så att jag ska kunna försöka jobb istället. Mm. Nej men alltså det är så här, och det är också en grej att jag misstänker, jag är inte helt hundra på det här, men jag misstänker att jag har vaknat 2 nätter utav panikattacker eller panikångestattacker och så, för att alltså jag har så här haft, alltså så, för jag har vaknat och så har jag känt så här, tryck över bröstet, svårt att andas, hjärtklappning och verkligen så här panik, alltså så här, såna saker som jag då tror är, har varit i alla fall mindre panikattacker eller panikångestattacker, för att det har jag haft i mitt förflutna. I mitt förflutna, det låter som att jag döljer någonting här. Men när jag gick i 6:an så, jag gjorde ju en storytime där jag berättade om min näsa, om att jag inte kan andas ordentligt genom näsan. Men när jag träffade en doktor och han hörde vad jag berättade, för då hade jag också så här domningar i fingrar och allt sånt där. Och då sa han det, att jag tror att du har fått mindre panikattacker. Och det var ungefär samma sak som jag då vaknade utav. Och det har ju också troligtvis med skolan att göra. Och det är så här, jag har redan mardrömmar och så nu har jag börjat vakna på nätterna överlag liksom, och så har jag liksom vaknat av panikattacker. Och det är så här, och jag blir verkligen så här, jag vet inte, alltså så här, när jag ska gå och lägga mig, det är så här, jag vet inte vad som kommer hända i natt. Det är liksom troligtvis en mardröm. Sen kommer jag troligtvis vakna, och för er som inte vet, jag vet inte hur öppen jag varit med det här, men jag är extremt mörkrädd. Jag klarar knappt av liksom mörker överhuvudtaget. Alltså så här,
bara att sitta i mitt rum när det är mörkt, alltså typ så här på kvällen och jag tittar på YouTube och det är mörkt, alltså jag är livrädd. Liksom, jag gör ändå, men jag är livrädd. Det är så här, jag är extremt, extremt rädd för mörker. Så att när jag vaknar på nätterna, och speciellt om jag vaknar typ så här lite pigg, så att det är svårare att somna om. Det är liksom inte bara att vända sig om. Eller att jag vaknar från en mardröm, så att det är liksom... Så jag måste liksom titta på mörkret. Då blir jag extremt nojig och rädd och liksom sådär. Så att nätterna är extremt jobbiga. Och så, nu bara rantar jag om allt som är jobbigt just nu. Men det är väldigt så här... jobbig period just nu. Det är så här, det har varit jobbigt under hela min tid på YouTube i princip. Ända sen, alltså så det var, eller alltså jag kan inte heller komma på, nu säger jag inte att jag har haft ett hemskt liv, det har jag verkligen inte, men alltså jag kan inte komma på en tid i livet där jag har varit verkligen lycklig, där jag liksom har varit, ja men där jag har mått bra. Det har alltid varit problem med liksom kompisar, problem inom familjen, det är liksom det alltid, problem med skolan, det har alltid funnits något typ av problem som liksom har dragit ner mig, om man säger så. Och ja, jag vet inte riktigt, alltså så här, speciellt, alltså nu har det varit speciellt, alltså så här jobbigt i högstadiet, och speciellt nu när jag har haft fått diagnos anorexia liksom och så, och nu då man försöker liksom recover från det och sådär. Men sen också att så här, skolan snart börjar. Och alltså det är så här. Som sagt, jag vet ju det att liksom att ta studenten. Det är så här, det är ingenting jag känner att jag måste göra. Alltså det är inte ett så här, ett life goal. Det är liksom, jag har vissa life goals. Och det är till exempel att jag ska hitta mitt livs kärlek, jag ska gifta mig, jag ska få barn. Och liksom, that's it. Liksom. Alltså det är något jag verkligen måste. Liksom så här, det är så här, de sakerna måste jag verkligen ha. Liksom. Jag tänker inte leva ett liv utan de här sakerna. Men att ha studenten har aldrig varit en så här riktigt mål. Så att jag är helt för att om det blir samma sak i gymnasiet som högstadiet, att ta ett jobb istället. Eller, alltså för jag kan alltid läsa in det sen liksom. Så att jag vill inte så här uppmana någon till att hoppa av skolan och sådär. Men, eller jag också, om du går i gymnasiet och känner att du kan ta ett jobb och sådär, alltså, och att gymnasiet verkligen inte funkar, så absolut, gör det. Det är så här, jag är inte emot det, men jag tänker jag vill inte försöka få någon här. Det är väl inte att någon ska komma sen och bara, jag slutar skolan för hon sa att man kunde göra det. Och sen så gick det jättedåligt och så får jag skulden. Det vill jag inte göra. Men som sagt, alltså det är så här, jag är helt öppen för det för mig själv. Att det är liksom en möjlighet. Och alltså jag är nästan inställd. Jag försöker att inte ställa in mig på att det här kommer gå åt skogen. Och så, det är inte så att jag går runt här och bara, det kommer gå åt skogen, det vet jag redan. Jag har redan gjort CV, jag har redan sökt jobb. Nej, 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 nej. Men alltså så här, det är svårt att hoppas på något annat när det liksom har, framförallt under 3 års tid, varit riktigt, riktigt jobbigt. Och så, och jag hade höga förväntningar på högstadiet. Jag hade alltid längtat till högstadiet, för jag tyckte alltid att de tjejerna var så coola, så jag ville liksom vara, jag ville vara som dem, en så cool tjej i högstadiet liksom. Liksom. Och det gick ju inte bra. Och sen så har jag då efter det alltid, eller jag sett fram emot högstadiet och gymnasiet. Så att då är det liksom så här, okej, det ena gick inte alls bra. Hur kommer då det andra bli? Som jag sett fram emot mer. Och liksom verkligen velat mer. Liksom, kommer det verkligen vara så mycket bättre? För det är liksom så här, jag alltid drömt om att så här, gå musik då. Liksom, jag har ju alltid velat gå på något sånt här. Alltså typ, ni som har sett Violetta, alltså typ så här studion. Liksom, det är så typ som jag föreställer mig gymnasiet. Jag vet att det inte är så, men alltså... Ja, så jag, ja. Mm. Alltså som sagt, det är så här, jag vet inte, allt känns bara så hopplöst just nu. Jag hoppas verkligen att, för jag kommer ju ta min antidepp ikväll också, och så hoppas jag verkligen att det tills imorgon börjar verka och gör saken bättre, eller åtminstone uthärdligt. Alltså så här, det måste inte göra så att det blir bra, men det kan ändå göras, alltså så här, om en normal dag är
Om vi säger så här är helt okej, okay, här är dåligt, här är skitbra. Om en normal dag kanske är lite över helt okej, okay, och en dålig dag är liksom här nere, då har jag hellre att en dålig dag kanske är snäppet under helt okej. Okay. Det är liksom som den bara kan få upp mig från här nere till liksom snäppet under helt okej. Okay. Så är jag nöjd liksom. Jag måste inte vara här uppe liksom. Men som sagt, jag hoppas att ni i alla fall börjar alltså verka, för just nu känns det bara, alltså det känns precis som det brukar göra den här tiden, så att men det känns, alltså jag tycker om att kunna så här öppna upp mig för er. Och så, ni får jättegärna skriva så här tips i kommentarerna om ni vet någonting, alltså om ni själv kanske någon där ute har PMDS och vet vad som brukar avleda, eller bara överlag när det är så jättenere, vad som brukar hjälpa liksom, om det finns någon speciell serie ni brukar kolla på, eller om det är liksom så här någon speciell övning liksom, kanske gör yoga eller någonting. Yoga är dock inte min grej, jag har försökt men jag gillar inte, alltså, jag försöker och så här intala mig själv, bara, jo men det är härligt, men det är inte det, nej jag tycker inte om det, jag får prestationsångest. Ja. Men vi ses när vi ses. Nu är det dags för middag och idag så äter jag lite sötpotatis, väggbullar och sallad. Nu är det en ny dag. Jag avslutade aldrig vloggen igår, men jag tänkte att jag gör det nu. Så att vi kör en dagens fråga. Dagens fråga kommer från Minna Lund och hon skriver: du behöver inte svara om du känner dig obekväm, men är du binda eller tamponganvändare? Och på den tiden när jag hade min mens, på grund av min anorexi så har inte jag haft mens på ett år. Så att ja, men när jag väl hade mens så använde jag binda. Jag har försökt använda tampong, men alltså det är så att det funkar inte för mig. Alltså. Nej. Inte, det är inte min grej. Men ja, glöm inte att gilla den här videon och prenumerera på kanalen. Och glöm inte, var dig själv, var unik, var en diva. Ta en diva.